det är för oss i alla fall. Och sen nästa sträng. Det finns en konflikt i Mellanöstern, ni vet allihopa. Förra året, jag nämnde här igen, Syrien. Då var hundratal människor dog. Idag har passerat 15 000. Det är en skamfläck för mänskligheten faktiskt. I en sån modern tid händer såna saker. Och vi är vittne allihopa till den här händelsen som pågår i Syrien. Det är Syrien, en gammal konflikt mellan Ryssland och USA. Det är från 80-talet faktiskt. Det är då var Sovjet den tiden. Det var en konflikt mellan KGB och CIA. Och det fortsätter idag, det är samma konflikt. Det är ändå Vatikan egentligen. Sen jag tänkte ta upp, det finns en alternativ regering i Syrien, men de är inte tydliga. De är diffus, de säger ingenting vad kommer att hända i Syrien. Syrien är en mångfald land. Där bor kristna, muslimer, aleviter, sunna. Där bor nästan 3 miljoner kurder, syrianer, armenier, druser, palestiner. Det krävs en demokratisk framtid för Syrien. Och det är FN jag tycker måste ta sin ansvar. Och FN just nu tar inte på allvar den här på grund av konflikten mellan Ryssland och USA. Sen om återvänder till Sverige. Runt i Europa just nu rasistgrupper växer upp. Grekland, Frankrike och Sverige på gång också. Vi måste faktiskt här, vi som befinner här, ta radikal inställning mot högerextremister som försöker skaffa konflikt i samhället. Och vi har de sådana människor även här i Borlänge. Jag tycker ni som är här, ta inställning överallt, på arbetsplatser, i skolor. Sådana grupper skaffar bara konflikt, problem för samhället. Och vi har inte råd att ha sådana extrema grupper i Borlänge och i Sverige. Tack ska ni ha. Vi ses nästa år igen på samma plats.